Jag tänkte att vi tillsammans här skulle lösa den första uppgiften i den här Tiny Tunes-delen. Ja, jag kan väl egentligen stänga av. Det kan vara en sak. Vi tar det från början, tror jag. Jag tänkte att vi skulle försöka tillsammans lösa den här första lilla uppgiften i Tiny Tunes, som jag lovade i förra filmen. Och vi ska lösa det lite och se hur vi kan egentligen skriva moduler på liknande sätt som vi gjorde i förra kursen. Och det här Browserify kan hjälpa oss med det. Och det här lilla suspekta byggsteget som vi hade, se hur allting hänger ihop här. Nu har jag avslutat min server här, så vi får dra igång den som vi gjorde förra gången med npm run debug. Och den startar igång våra watches och allting, vår lilla webbserver och så. Jag ska säga det att vill man avsnitt, ni ser att den står liksom och blinkar här om man är fast i konsolen här. Vill man avsluta det där, trycker man Ctrl C, så ser ni att den stannar servern som stod och lyssnade. Men vi vill ha igång den här, så jag kör det igen. Vi får väl helt enkelt öppna den där servern. Jag tror jag ska använda Chrome den här gången. Så, och jag gör det lite snyggt så där. Uppdatera den. Så, nu är det rätt. Då ska vi se. Vad är det vi ska göra i den här första uppgiften? Jo, vi ska skriva JavaScript-kod, helt naturligt, som skapar en textnod som innehåller texten Hello World. Inte helt oväntat kanske. Vi ska placera sedan den här textnoden i ett p-element som finns på sidan, eller finns i den här domen, som har idet step 01 underscore hello. Okej, det är flera steg vi ska göra här. Först och främst ska vi skapa en textnod. Vi ska försöka få in att den innehåller då texten Hello World. Vi måste leta upp det här p-elementet som har det här idet och stoppa in den här skapade textnoden i det. Så det är egentligen tre olika delar vi ska göra här. Jag går till mitt WebStorm-projekt som vi har haft i tidigare filmer. Så. Här har vi, nu tar jag bort den där terminalen där så slipper vi ha den. Här har jag ju min appfil och jag har min indexfil. Observera, vi måste vara i source-mappen, inte i debug-mappen. Då kommer det bli knas. Det kommer det kanske inte bli, men det kommer ju skrivas över och inte riktigt funka på det sättet. Appfilen, ja. Här skulle jag kunna skriva JavaScript-kod direkt och bara rabbla på och göra massa saker. Det skulle ju funka, men jag skulle ju faktiskt vilja visa det här med att vi kan skriva på samma sätt som vi har lärt oss i tidigare kurser och kunna bryta ut det här i olika moduler. Så jag skapar en ny fil, som en JavaScript-fil här, som jag döper till, nu kanske det inte blir jättebra namn, x01 här. Det får bli en modul som helt enkelt bara koncentrerar sig på att lösa den här första uppgiften. Jag skapar den filen och jag skriver helt enkelt min funktion som är tänkt att lösa den här uppgiften. Så jag skriver en function. Här skulle man ju kunna hålla på med egendefinierade typer och hej och hå som vi har lärt oss tidigare. Men jag låter det bara vara en funktion som ligger i den här modulen. Jag kallar den för solve x01. Nej, jag kallar den för x01. Så, en vanlig funktion. Och här i så tänker jag skriva koden som löser det. Nu kanske det blir lite konstigt här, för nu kommer jag skriva all kod på en gång och det kanske inte är det bästa, utan man på något sätt kanske testar sig fram för att lösa olika saker. Men det här är en sån liten uppgift, så jag väljer att skriva den här koden rätt upp och ner, så slipper det ta så lång tid också. Det första vi skulle göra var att skapa en textnod, va?
Jag skapar en variabel som jag kallar för textNode. Nu kommer jag inte gå in på de här olika anropen jag gör, utan det har ni förhoppningsvis lärt er och fått lite tips om i antingen när ni har läst de här länkarna som finns eller på föreläsningen, va. Så jag vet att det finns någonting i dokument som heter create textnode på det där sättet. Den tar en sträng och det där ska ju vara strängen som den här textnoden ska innehålla, och den skulle heta hello world i vårt fall om vi tittade på uppgiften. Vi skulle stoppa in den här textnoden sen i den här p-taggen. Ja, men den här p-taggen då, det här är ju, blir ju som en textnod som vi skapar liksom, som hänger i tomma intet. På något vis, den är ju inte nu en del i själva domstrukturen i sidan, utan vi måste ju på något sätt hitta den här p-taggen och så stoppa in den där. Hur gör vi det då? Först och främst så får vi väl analysera lite hur domstrukturen ser ut. Och vi ser att här ligger ju den här tomma p-taggen i den här div-taggen med id step 1. Och den har ju just det här id:et som vi... Så tanken är ju att det här hello world ska vi via JavaScript på något sätt skjuta in i den här. Så jag kopierar det där id:et, för det använder jag ju när jag på något sätt ska försöka hitta den här taggen. Så jag skapar en ny variabel som jag döper till ptag. Och hur hittar jag ett element via dess id? Jo, det gör man ju med document.curySelector. Och den tar en sträng på det här viset som är just det här id:et. Så klistrar jag in det där så kommer det inte funka. För är det just ett id jag vill leta upp så måste vi ju ange det där hashtecknet innan. Och enterslag. Så, då har jag skapat två stycken variabler. Jag har skapat min textnod. Jag har letat i dokumentet och läst in p-taggen. Nu ska jag använda den här p-taggen och stoppa in textnoden i den. Tredje instruktionen, p-tag. Då använder man append child för att lägga till ett child i den här p-taggen. Alltså lägga den här textnoden i den här. Och då kan jag använda den där. Vi sparar. Och vi har vår funktion här som borde funka. Ja, kör jag nu sidan här så det har ju inte hänt ett jota. För vi har ju på något sätt skrivit lite JavaScript där. Men tittar vi i debugkatalogen så... Ja, build har ju... Visst, den har massa grejer som Browserify lägger till. Men den har ju egentligen inte fått den koden jag har skrivit i sig. Och grejen är att den försöker läsa från den här app.js, men den är tom. Vi har liksom inte länkat in min modulen. Det första jag måste göra med den här modulen är ju också att exportera ut den så att vi kan faktiskt använda den. Och det skriver vi ju module.exports, det känner ni igen. Jag ger den ett namn i det här fallet, för jag tilldelar inte en typ, utan jag vill på något sätt bara låta den här funktionen bli tillgänglig. Så jag skulle kunna ge den ett namn som solve till exempel. Jag exporterar ut en funktion som heter solve. Och den tilldelar jag då min funktion x01 på det här viset. Så då gör jag helt enkelt den här funktionen tillgänglig utifrån. Men för att komma åt den och egentligen exekvera den så anropar man solve i det här sättet istället. Och det där kan jag då använda i min app.js. Jag kan skapa en variabel sådär och köra require. Och vad hette min fil? Precis som vanligt, den hette också x01 sådär, va? Så den kommer ju läsa in den här modulen som jag har skapat och spara den i variablen. Och jag kan då helt enkelt x01. Ni ser att solve dyker upp där eftersom det var det jag exporterade. Och då kommer jag på något sätt ladda in den här modulen i min app och jag har brytit ut hela min kod i en egen modul.
Och det fina som hände här nu är att när jag sparade den här filen så har det byggts ihop. Browserify har gjort sitt. Uppdaterat den här bild. Och vi ser att här finns det lite kod som liksom tar hand om det här. Det behöver vi inte bry oss ut att den här ser ganska hemsk ut. Utan den sköter ju liksom själva byggprocessen för att få det här att fungera mot webbläsaren sen. För som default så kan vi ju inte jobba med moduler på det här sättet. Utan det är ju Browserify som löser det här åt oss. Så kör vi nu webbläsaren. Så ser vi, japp, det funkade. Vi fick vår Hello World där. Och den borde ha lagt sig fint i vår p-tag, va? Precis som vi gjorde. Vi skapade den här textnoden i JavaScript. Och la den i p-taggen med det här. Och det bröt vi ut i en modul och gjorde. Och här ser vi ju då varför vi har alla de här watches. Och vi har skillnaden på source och debug. Här kan vi liksom bränna på med massor med jädra med JavaScript-filer, moduler och så. Men i slutändan så byggs det ihop till en och samma för att liksom få en slimmad version när vi egentligen sen ska publicera ut dem. Så den bygger ihop alla filer vi lägger där till build.js. En sak som vi kan observera är ju också att vi har fått, om vi tittar i den här bild så ligger det en source mapping URL som jag pratat om på föreläsningarna. Vilket gör att vi faktiskt, även om vi har byggt ihop den här på ett litet knasigt sätt då kan man tycka, så kan man debugga i sina ursprungsfiler. Så öppnar jag till exempel min modul här så kan väl ett tips vara att ta en rad, skriv det. Bugger. Så tar vi upp sidan och jag får ta upp min inspektor här. Den ser inte mycket ut för världen nu, men kör jag nu en uppdatering så ser ni att den stannar webbläsarens debugger här. Vi kan undersöka local scope och se vad p-tag innehåller och så vidare. Textnoden innehåller förmodligen Hello World, va? På det där sättet. Och vi kan använda den här debuggen istället då. Ett ganska smart tips att skriva debuggen så slipper man hålla på och rota fram i filerna och öppna och sådär. Man kan ju också sätta breakpoints på det här viset. Så vill jag hoppa till nästa steg så kan jag sätta ett breakpoint och trycka på next där, så hoppar den till nästa breakpoint. Nu hade jag ju inte så många kodrader här så det var inte så lätt att visa det här, men så, och sen när man är färdig med sin debug point så tar man bort det. Sådär. Så, då har vi löst den här. Vi har sett på modulerna hur de hänger ihop. Glöm nu inte bara då att nu har ni gjort någonting här. Nu tittar jag på, okej, här har jag min webbserver, va, igång. Den ligger och kör på Ubuntu. Jag skulle ju kunna ha en flik till. Här har vi ju nu vårt repo. Kör vi git status där så ser vi ju att nu har vi ju varit inne och gjort massa saker, va? Naturligtvis så kör vi en git pull på det, eller en git add för varje del. Precis som ni är vana med git commit solved first. Så. Och nu gör vi då alltså inte en mergning. Det gjorde ni ju förut. Ni checkade ut, gick till mastern. Utan vi helt enkelt kör en git pull. Eller en git push. Direkt på branchen här. Så att, dock kan det vara så här att jag tror aldrig att jag gjorde det i den tidigare filmen, men det är ju viktigt att man även pushar upp mastern. Så vi gör en git checkout och går till mastern. Här kan ni behöva skriva git push och ange origin. Vi gjorde ju en extra remote som vi döpte till 1DV022, va? Men till det repot, det är ju vårt labbrepo, så det har ni inga rättigheter att pusha upp till, utan ni ska ju pusha upp till
ja, tittar vi på den här Git Remote V, så är ju ett repo ligger ju egentligen på det som vi kallar origin. Så ta för vana att alltid köra en git git push origin här i mastern. Egentligen det första ni gör när ni har dratt ner och merchat ihop den här mastern. Jag tror jag glömde det i förra filmen, så kom ihåg det. Nu tror inte jag att jag har någonting där, allt var up to date. Så vi går tillbaka, check out Tiny Tunes. Så, och nu så kan vi köra en git push origin. När vi befinner oss i den här branschen. Nu har jag redan gjort det här i min, när jag satt och testade lite. Så jag tror att den kommer upp här. Den är everything up to date. På det viset. Och tittar jag nu på min min GitHub, så borde jag se det. 1DV022 till Hajo student exercise var det väl, va? Nu har jag min master och jag har pushat upp en Tiny Tunes som en branch, och förhoppningsvis så ligger väl nu min kod här i, va? Ah, vi tittar inte på den, vi tittar på sourcen, JS, och här har jag ju det jag precis skrev. Så, men glöm inte där att git push origin även för mastern. Och det bör ni göra direkt när ni har egentligen gjort det här steget med att mercha mastern. Men det går även att göra efterhand. Så, det var det i den här filmen.